Yes, I'm filming your hand now. Hej och välkommen till Gaming Tech. Det var rätt länge sedan. Jag är tillbaka. Hoppas ni har det bra. Why do you call me Tombishi? Am I that fat? Jag är taggad för den här videon. Kommer filma en hel del. Jag kommer tömma ut vattnet ur detta systemet. Väldigt enkel process. Eftersom jag har en valv där så kommer det gå rätt bra. Inga konstigheter. Kommer öppna porten från toppen av reservoaren. På det sättet så får vi drag och det blir mycket enkelt. Lite av vattnet kommer stanna i radiatorn eftersom den sitter helt rakt. Men jag kommer ta av moderkortet därefter, så skulle någonting läcka så finns det ingen risk att skada komponenter. Jag byter vattnet varje 6 månader. Använder destillerat vatten här med lite biocid. Silverkoil kan ni också använda. På det sättet så kan ni stoppa uppväxten av alger. Jag var hos tullen i Turkiet. Så sa de att är du miner? Givetvis inte. En sak. Jag har inget grafikkort i detta systemet, så hur kan jag vara miner? Väldigt konstig fråga. Visst vill de att man ska muta dem. Men det gör vi inte. Do you see that powder dust? Man ska inte göra det på, eftersom de är så vana i det. Wait, show on the camera. Väldigt sur blev de, det kan jag säga. Om ni vill så kan vi avslöja och göra granskning om det. Syn är det. Huvudtanken var att ha detta systemet i Turkiet. Eftersom jag har rätt mycket delar där borta också. Så vi får se hur det blir. Jag har just fraktat. Show how you pull, show the screw first. Olika grafikkort och komponenter för ett nytt system som jag kommer bygga till mig själv. Jag använder UPS. Då tar jag bort fläktarna. Så här såg lägenheten ut. Har flyttat ut. Mina akustikpaneler har skadat lite taket. Mitt 8700 K-system, Mini ITX, har sålt GTX 1080 Ti. Det har jag gjort. Och det systemet kommer att ha ett RTX 3060 Ti. Om jag kommer ihåg rätt, här har jag vissa av delarna. Som jag hade i den lägenheten. Tanken med detta rummet är för att använda som ett studio. Litet är det. Jag har mitt Edifier-system. Vet inte vad jag kommer göra med. Chassit kommer jag sälja. Jag rekommenderar inte det alls. Vi får bort det. Mina akustikpaneler. Allt ligger här. Mitt hjälm. Ja. Har slängt allt som jag hade i det. Som jag hade i det lägenheten. Här har jag problem med systemet. I den nya studion. Jag kommer att fästa mina akustikpaneler i detta rummet också för att förbättra ljudet ännu mer. Det är lite tråkigt när man ska bygga detta systemet om igen och om igen. Eftersom det tar tid. Justera RGB-ljuset. Gå igenom alla slangar. Fittings. Det tar tid. Allt funkar det.
tills jag ser att vattnet läcker från själva reservoaren och den här slangen. Jag rättar till det problemet, så händer det igen. Så fick jag göra en helt nytt tub istället. Vi pratar om ett millimeters skillnad faktiskt. Helt sjukt är det. Här kan ni se postkoddelen. Väldigt användbart är det. Hjälper rätt mycket. Har gjort kabeldragningen lite fin. Här tänker jag liksom, allt ser perfekt ut, så händer det igen. Därefter, RAM-minnet går åt helvete också. Det var väldigt frustrerande faktiskt. Du rättar till ett problem, därefter händer någonting mer. Jag har en Noctua-fläkt under reservoaren eftersom själva installationen av den här pumpen är den prototype. Så det går att förbättra, men jag har inte gjort det. Nice. Här tänkte man att man kan uppgradera till 64 GB RAM-minne som funkade ungefär en timme. Det är samma ersättningskittet från Kingston. Så de har verkligen kvalitetsproblem med deras kretsar. That's just amazing. Därefter så händer någonting med internetdelen. Har 1000 megabits. Det har man rättat till också. Att återställa själva nätadaptern från Windows. Därefter går det. Ja du, ni ser, jag hade verkligen kul. Kunde inte ta mitt system. Därefter läcker systemet. Jag vet inte vad fan de har gjort med mitt system. Om de har förtrollat eller någonting. Det var rätt mycket att gå igenom. Så händer det igen. Så, tänk noga på om ni vill köra vattenkylt dator. Kan problem uppstå? Absolut. Därför ska ni alltid ha och investera i en leak tester. Här ser allt perfekt ut. Testa XMP profil 2 också. Funkar. Som jag nämnde tidigare. Bara för att en timme. Därefter får vi samma problem. Själva en utav ramkretsarna upptäcker som ett 64 GB. När totala. Interesting. Mängden ska vara 64 GB. Så jag har redan kontaktat dem. Vi får se. De kommer säkert lösa det. Så här kan det gå ibland. Tack för att ni tittade. Jag kommer ha ännu mer kul videos. Ta hand om er. Let's go.